Nu har jag testat den här tjänsten i Jannis studio. Att komma hit och snabbt kunna presentera ett budskap är helt otroligt faktiskt. Du slipper köpa dyr utrustning till ditt jobb. Du slipper ha saker som stående som ni kanske bara drar fram någon gång om året till en mässa eller när ni ska göra något event. Kom hit istället, jag rekommenderar det. Jag har varit jättenöjd med det här besöket.